Hallå! Idag så ska vi titta lite på ett nytt verktyg som heter Plotagon. Vad pratar du om, Plotagon? Ja, du vet väl vad Plotagon är? Jag menar, vem är du egentligen? Jag är din avatar. Ja, precis. Så sluta hålla på och alltså. störa mig. Okej, vi fortsätter. Plotagon är alltså ett 3D-animeringsverktyg som också har en text till talfunktion som jag inte rekommenderar jättemycket men som ändå finns där och som många upplever som väldigt användbar. Jag tycker det här verktyget är intressant. Jag gillar olika videoverktyg. Jag tycker hela konceptet 3D är intressant. Jag tycker att det är intressant att de har många olika kroppsspråk. En annan sak som jag gillar är att när du bygger karaktärer så kan du få karaktärerna att se gamla och trötta ut. Du kan tyvärr inte få dem att se överviktiga ut. Men du kan ändå, och du kan inte få fram olika typer av funktion. Men det är väl ändå lite coolt att alla inte måste vara liksom purunga och fantastiska, utan du kan bygga avatarer som, som ser lite slitna ut ändå. Det tycker jag. Det finns någonting med det. Så, vad ska vi säga mer om Plotagon? Plotagon är förvirrande. Det är ju inte alls. Nej, men du är ju inte förvirrad. Du är ju gjord i Plotagon. Vad skulle jag annars vara gjord i? Förlåt. Okej. I alla fall, jag tycker att det är förvirrande med Plotagon. För att de har 2 olika prismodeller. Och alltså, det är inte helt logiskt. Det är som att det inte bara prismodeller. Det är som 2 varianter av samma app. Så det finns en desktop-variant. Den finns det bara betalversioner på. Du kan testa gratis i 30 dagar och sen är det betalversioner, pang. Ingenting annat. Sen har du mobilen och liksom plattan. Där finns det en gratisversion och sen kan man liksom uppgradera. Det kostar inte alls lika mycket pengar. Även om man skulle uppgradera ganska rejält jämfört med om man gör det i desktop. Men i desktop skapar man ett riktigt konto. Det gör man inte i appen. Så att jag antar att om man avinstallerar appen eller någonting händer med telefonen, ja, men då är allting du har gjort där borta. En annan konstig grej är att text-to-speech-versionen i desktop kan inte göra svenska, men det kan den i appen. Jag rekommenderar inte text-to-speech särskilt ofta i alla fall, men bara principen är ju lite frustrerande, är den inte det? Hur som helst så, eftersom vi kan lägga in vår egen röst så är det kanske inte hela världen. Det är också så att på desktop-versionen så kan man ladda upp ljudfiler, inget problem, så ni skulle kunna spela in dem i Audacity till exempel. Och det ligger ett kort här uppe någonstans som berättar för er hur man använder Audacity. Men jag har inte hittat en sån funktion i appen. Utan det verkar som att man måste tala in det för att få sin egen röst. Men det kan vara så att om man uppgraderar så får man den funktionen i mobilen också. Det vet jag inte, för det har jag inte testat. Nu när vi vet lite förvirrande och konstiga saker om Plotagon så tycker jag vi ska titta lite på det. Både hur det ser ut i min desktop och sen ska vi ta en snabb kik hur det ser ut i min surfplatta. Och fair warning här. Jag kommer göra en film som inte handlar om någonting särskilt. Men det spelar väl ingen roll, eller hur? Det handlar ju bara om funktion i alla fall. Okej, då hoppar vi in i datorn. Kom. Jaha, ska jag bara stå Ja, nej, men här? följ med! Ja, kan inte du vara i datorn? Istället för här. Okej. Så ni ser här, jag har en free trial. Här står det 30 dagar, men tidigare så stod det 7, så att nu blir jag lite förvirrad. Men hur som helst, trycker jag här subscribe så är det för att jag vill börja betala. Men då kan jag välja Create Video eller Import Project. Och jag fattar inte vad det är man kan importera, men vi ska skapa istället. Så. Här är vi nu, allting är blankt. Det enda vi har är vår lilla vattenstämpel som vi kommer fortsätta ha här. Vi kan välja scen och text. Så vi börjar med att välja scen. Och tänk att det här är lite som ett teatermanus som man skriver. Så har du någonsin läst liksom Hamlet eller någonting så kommer du känna igen upplägget faktiskt. Så vi börjar med då att välja, vi kan ha en backdrop. Vi kan också ha olika
liksom jobbrelaterade miljöer, det finns historiska miljöer, det finns en liten holiday, det finns hem, law enforcement, office och så vidare. Så att nu, eftersom jag har 30 dagars gratis testen här i desktop, så kommer jag åt alla de här mallarna. I din mobil så kommer du bara ha ett begränsat antal av de här mallarna. Men säg då att jag vill ha mitt lilla corporate office här. Så, då kan jag lägga till om jag vill ha extras eller inte. Alltså om jag vill ha statister. Så jag kan lägga in statister. Så nu sitter någon och jobbar där och jag kan ha dem attentive, det vill säga att de kommer bry sig om vad mina karaktärer gör, eller non-attentive, det vill säga att de kommer inte reagera på att mina actors är med. Sen kan jag då välja min actor och då kan jag skapa karaktärer och jag kan välja från deras färdiga karaktärer. Personligen så vet jag inte om jag är så här super imponerad över deras färdiga karaktärer. Det är inget fel på dem. Men det är ett ganska begränsat urval och kanske lite konstiga roller. Vi tar Lizzie här. Hon känns ganska... Så då har vi våran punkiga tjej här på det här väldigt tråkiga kontoret. Så ser det ju sällan ut i verkligheten. Men i alla fall, då har vi henne här. Och vi kan välja var någonstans hon ska stå. Så. Sen kan vi då lägga till en ny scen, men vi kan nu också lägga till att saker ska hända. Vi kan skippa establishing shot eller vi kan ha ett establishing shot. Så vi har lite kamerarörelse vi kan ägna oss åt här. Vi kan styra volymen och vi kan ladda upp bilder. Så nu har vi valt bild på hennes skärm här. Och jag la dit en liten green screen grön här. Så att om jag nu skulle vilja lägga in ett faktiskt program som jag har här, så kan jag göra det. Men vi har vår establishing shot här i alla fall. Om vi inte vill det så kan vi välja moving forward eller from established board looking at middle. Och sen kan vi då lägga in våran första interaktion. Så väljer vi Lizzie då, som är vår actor här. Och så kan vi välja hur hon ska känna just nu. Hon kanske är trött. Vad trött hon är. Och sen kan jag skriva dialog här. Eller så kan jag spela in min röst genom att bara trycka på den här mikrofonen. Sist jag försökte spela in samtidigt som jag tryckte på den här så slutade den spela in för att den kapade min mikrofon. Så det tänker jag inte göra, utan vi testar voice-over-varianten här. Så vi säger... jag är så trött, säger vi att hon säger då. Om vi nu vill titta på hur det här blev så här långt. Garza Trot. Så, ja. Våran karaktär då, Lizzie, hon pratar ju engelska. Så att... och det finns inte svenska. Du ska kunna välja språk. Men... jag har inte uppfattat det som att... Ska vi se. Your text goes here. Okej. Så vi ger henne lite engelska så länge. Du kan ha en karaktär som pratar svenska i appen. Men inte i desktop. Okay, så I'm so tired. Kör vi istället då. Så tittar vi på det här. I'm so tired. Så det är egentligen det som kommer hända här. Och sen kan jag då lägga till att hon ska säga någonting mer. Och här kan jag också välja då att hon ska shaking fist. I hate reports. Säger vi. Vi kan lägga på lite musik. Så att... Och sen kan vi då lägga på en ny scen. Och då kan vi välja samma kontor om vi vill. Och vi kan välja samma karaktär. Men vi kan ställa henne någon annanstans. Så att... Där lägger vi henne. Och vi kan också ge henne en till actor som kan komma in här. Så det kanske kommer någon polis
säger vi. Och så kan vi ställa den någonstans så att de pratar med varandra. Och sen kan vi då lägga in en interaktion så vi kan välja att Lizzie, hon jag vet inte vad hon gör. Push overhead control left hand. Nej, det tror vi inte. Hon kan göra en Vulcan sign. Alltså det är mycket av de här som man är så här, vad ska hon göra det här för? Men tummarna upp säger vi då att hon gör. Thank you. Och då så väljer vi nästa. Och då kan vi välja att polisen då ska det här är den här Wanda, det är den här från memen. Väldigt fascinerande egentligen. Och så vänta, vad skriver hon nu då? Oj, kolla där har jag gjort ett stavfel. Det är väl inget bra. Jag tror det är text to speech. I'm glad you called. Säger vi. Det här har ingen som helst rim och reson, men det är egentligen irrelevant för vi bara testar funktioner. Så återigen så kan vi lägga till ett ljud i det här. Så vi hade musik, men vi kan också lägga in att det går ett alarm. Och det kanske förklarar både det ena och det andra. Sen kan vi välja att flytta upp den här. Så alarmet kanske är det första som går. Jo, här, kolla, kan vi gå ner på den här blixten. Nu står de så nära varandra att vi kan gå in och så kan vi välja då att Lizzie acts on police officer. Och då kan vi välja jag vet inte. Eskimo kiss, det känns ju konstigt. Handshake kör vi på. Okej, så nu tittar vi på det här från början. Så kommer det se ut. Vi går till start och så spelar vi upp därifrån. I'm so tired. I hate reports. Thank you for coming. I'm glad you called. Ja. Okej. Det här är i alla fall den basala principen. Du kan sen göra mycket roligare saker med det här för att du kanske har någon typ av relevant innehåll som jag inte då har just nu. Men principen är i alla fall det här. This is it. Det här är det vi gör. På det stora hela så kan man nog göra ganska kul grejer med det här. Jag vet att folk som brukade göra ganska mycket filmer, de filmade scenarion, istället har gjort sina scenarion här i Plotagon. Så när jag nu vill exportera så kan jag gå upp hit och render video export project. Så att vi kan välja render video. Och har vi nu betalat så kan vi 4K det. Men det kommer vi inte, eller ja, det här är desktop, vi kan bara göra det betalt. Export with embedded subtitles in external file eller without. Så vi tar embedded här för enkelhetens skull då, så blir det väldigt smidigt. Och sen så kan jag då lägga den här någonstans bara. Your plot has now been saved. Done. Så då om jag går till, var la den sig någonstans, bilder. Var är du? Majp där. Ska vi titta på den? I'm so tired. I hate reports. Thank you for coming. I'm glad you called. Ja, okej. Så det här är min video. Men ni ser, jag har min lilla Plotagon-logga här. Det till och med står Studio Trial. Så att det är väldigt tydligt att jag inte har betalat för den här om jag vill dela den med någon. Men vi har fått en bra bild av vad man kan göra. Plotagon här. Så, nu öppnar vi upp appen Plotagon det här i min mobil. Om vi nu går till Create Video här så kommer ni se att det ser väldigt likt ut. Med skillnaden då att det står Go Bronze to get more scenes.
Så att om jag bara trycker på den så får ni se. Så har den då ett bronserbjudande och så får man se vilka grejer man får med där. Och sen kan man uppgradera, det finns silver och guld och vad det nu är för någonting. Men vi har ett street corner här, vi låter det vara så. Jag tar min karaktär Victor här. Ställer honom någonstans. Ställer honom på hörnet. Och Victor då, eller nu ska vi se, var tog han vägen? Victor. Där. Victor kan, vilket är lite fascinerande nu, prata svenska. Vad skönt. Så jätteskumt. Däremot så beroende på vad jag betalar, som jag inte betalar någonting då, så kommer jag ändå åt jättemånga olika sorters röster. Här skulle vi också kunna spela in då, eftersom det inte är kopplat till min mobil så kan vi bara se. Så kan jag då trycka record voice. Spelas klar, så att jag record voice. Vad skönt. Och då om vi spelar upp voice. Vad skönt. Så har vi vår karaktär här. Samma sak om vi nu vill exportera. Kan vi välja med eller utan subtitles. Däremot kunde vi inte få den här filen, den extra filen för subtitles. Utan det är med eller utan vi tar med. Så renderar den helt snällt till mig här nu. Då sparar vi den här. Och nu kan jag då gå in och titta på den. Så att, ja men det här är väl lite kul. Är det inte det? Det var alltså Plotagon. Jag är jättenyfiken på att få veta vad du tycker om det här verktyget. Så kan inte du lämna en kommentar? Jag skulle bli jätteglad om du ville trycka på den där gilla-knappen och ge mig den där tummen som gör mig så glad. Du får jättegärna också prenumerera. Jag släpper nya videos varje torsdag. Så om du tycker det är intressant med utbildning, utbildningsproduktion, pedagogik, hur man kan göra resurser för lärande, digitalisering av utbildningar, då rekommenderar jag verkligen att du prenumererar på min kanal. Det var allt jag hade för den här gången. Tack så hemskt mycket för att du tittade. Och så ses vi nästa gång. Får inte jag säga då eller? Ja, men säg hej då. Kom ihåg att du vill prenumerera på den här kanalen. Och säg till Linnea att du vill se mer av mig. Okej, hej då igen. Så jag vet att ni brukar... Jag vet inte hur många som tittar så här långt i videos. Men min mamma berättade för mig att hon gör det. Och hon blir lite besviken varje gång det inte är något sånt här på slutet. Så att här är vi nu. Hoppas mamma är glad. Här har vi flera videos. Titta på dem. Vi ses snart.